Hej och välkomna till en ny video på kanalen. Idag ska vi göra någonting jätteroligt. Jag ska färga håret. Produkten som jag ska använda idag är Maria Nilas Color Refresh i färgen Cool Cream. Den här har jag velat testa skitlänge. Jag tänkte i vevan när jag beställde grejerna till att bleka mitt hår att jag skulle köpa denna. Men då hade de inte fått in den på Lyko igen för att det är en ganska ny produkt. Men jag såg nämligen en video, jag kommer inte ihåg vem det var som använde den i en video. Men hon använde i alla fall det på sitt hår och den här tog bort typ alla gula toner. Så jag har verkligen velat testa den här. Jag tog den här på jobbet. Jag jobbar på Maria Nila. Så vi fick ta hem produkter en dag. Och då stod det några såna här Cool Creams där. Så jag bara, en sån måste jag ha. Så jag tog den här och ja, vi ska testa den idag. Men innan vi gör det så ska jag fixa delar av min hårrutin. För att jag tvättar bara håret en gång i veckan. Det är på fredagar. Så att håret liksom är fint under helgen när jag är ledig. Och sen liksom mitt i veckan så bryr jag mig inte för... Jag har ändå uppsatt hår och liksom hårnät, så det spelar ingen roll. Men jag har i alla fall precis kommit hem från jobbet och ska köra den här hårrutinen. Jag tänker att jag kan dela med mig av den också nu när jag ändå ska göra det här. Så blir det en hel hårvideo. Men det jag kommer att börja med i alla fall, det är att använda en produkt från Olaplex. Olaplex Intensive Bond Building Hair Treatment nummer 0. Och den här ska man typ dränka hela håret med. Rötter till slutet av längderna. Så hela håret ska vara dränkt av denna produkten. Alltså mina naglar ser hemska ut. Men jag har inte hunnit fixa dem. Men vi börjar med Olaplex behandlingen. Och jag bara delar upp mitt hår lite så här. Bara för att det ska bli lättare att liksom att täcka allting. Och ja, jag bara applicerar. Rakt in i ögat. Rakt in i örat. Nu har jag täckt hela håret. Alltså jag vet inte riktigt hur mycket det är tänkt att man ska ha i. Alltså det här är inte världens billigaste produkt om man säger så. Och detta är andra gången jag använder den. Och som ni kan se så har snart halva flaskan gått. Det som står på förpackningen är att man ska applicera en generös mängd nummer 0 från rot till topp i torrt hår. Låt verka 10 minuter och man ska inte skölja ur produkten. Sen så ska man applicera en generös mängd nummer 3 och låt båda produkterna verka tillsammans i ytterligare 10 minuter. Man får med en liten förpackning av trean i den här kittet. Men annars så går den liksom att köpa separat. Jag fick jättemycket sånt här i örat. 10 minuter med denna och sen så ska jag lägga i nummer 3. 10 minuter har gått. Nu ska vi lägga in nummer 3. Denna gången orkar jag inte vara så fancy och dela upp håret utan jag bara slänger i det här. Och detta tänker jag att det här får sitta i mitt hår i typ en timme. Klockan börjar närma sig 5. Jag känner att jag vill äta. Och sen så vill jag chilla lite. Och ja, ni fattar. Så under tiden som jag gör det för detta. Sitta i håret. Och jag bara sätter upp det liksom. Helt vanligt. Så får det vara så här. Nu har det gått ett tag och... Jag ska tvätta håret. Detta är också en produkt som jag har tagit hem från jobbet. Jag har använt den en gång innan. Ska använda den idag också. Och alltid när jag tvättar håret så tvättar jag håret med shampoo 2 gånger. En gång för att liksom lösa upp alla fetter. Och göra liksom en
en första rengöring. Sen så tvättar jag en gång till för att verkligen rengöra håret på djupet. Jag skulle verkligen rekommendera alla till att schamponera 2 gånger för att det är som när man rengör huden liksom. Jag rengör inte min hud en gång utan jag gör 2 stegs rengöring. Jag tycker även att håret håller sig, alltså icke fettigt längre. Om jag gör på det sättet, för att då får man verkligen bort all produktuppbyggnad som kan ligga i håret. Och håret blir verkligen rent. Håret är tvättat. Alltså det är så jobbigt att tvätta håret i duschen och typ sitta på huk. För jag är sån träningsvärk i benen. Jag är inte helt säker på att den här kommer funka i mitt hår, för att mitt hår är fortfarande ganska mörkt, alltså det är ju liksom inte ljusblont. Men vi får se. Jag tänker att vi får dela upp håret lite. Man ska egentligen ha handskar, men jag har inga och jag är redan lila om händerna, så ja. Ta några pumpar. Luktar gott. Så försöker jag bara alltså täcka varenda hårstrå med produkten. Så, nu har jag lagt den här i hela håret. Och som ni såg så arbetade jag i mindre sektioner för att verkligen alltså täcka allting. Så jag tänker att jag sätter det i en liten knut. Jag behöver tvätta mina händer för de har bytt färg. Låt sitta i 3-10 minuter. 10 minuter tänker jag. Jag har ju ganska mörkt hår. Det är liksom inte ljusblont, så att jag tror inte det kommer hända så mycket om jag bara lämnar kvar den en kort tid. Om man liksom är typ platinablond och har i den i 3 minuter så tror jag att det gör stor skillnad. Men eftersom mitt hår är så pass mörkt så tror jag inte det blir så jättestor skillnad om jag har i den en kort tid. Nu har det gått en stund. Jag ska skölja ur detta. Sen så ska jag även använda en inpackning. Maria Nila Eco Therapy Revive Hair Mask. Och det står på denna att den är både för håret och hårbotten. Och jag har sagt detta 1000 gånger, men jag har problem med min hårbotten. Den är väldigt torr. Jag får inte riktigt mjäll, men typ. Och den kliar mycket och så här. Så jag försöker verkligen återfukta min hårbotten. Så den här kommer jag lägga i hårbotten och även på hela håret. Jag gjorde den här kombinationen med, alltså jag använde alla de här produkterna förra fredagen. Förutom då den här färginpackningen. Den har jag inte använt innan. Men allt annat använde jag. Och mitt hår var så mjukt och skönt. Och jag kunde typ inte ens känna av att jag hade blekt håret veckan innan. Utan det kändes så himla skönt. Så det var verkligen en kombination av produkter som funkade helt fantastiskt för mitt hår. Så jag vill gärna göra om det nu. Men jag kommer skölja ur detta och sen kommer jag lägga på den här hårmasken. Och den här hårmasken kommer jag ha på halvtimme kanske. Så jag sköljer ur, lägger i. Och så kommer jag sätta upp håret i en handduksturban och titta på tv en halvtimme ungefär. Så att den här får vara på ett tag. Förra fredagen hade jag i produkterna mycket längre. För då hade jag mer tid. Egentligen har jag ganska mycket tid idag också. Men jag vill inte störa Sebbe när han har gått och lagt sig och jag typ ska duscha och grejer. Så jag har i produkterna kortare tid. Men jag hoppas det blir bra ändå. Jag ska visa er vad jag använder för balsam också. Så detta är balsamat. Och det är samma som silverschampot. Och jag har alltid fått lära mig att man ska använda balsam efter man har använt hårinpackning. Så att det är sista steget liksom. Så nu ska jag tvätta ur detta. Lägga i balsam.
ha i det under tiden som jag tvättar kroppen. Så den får sitta i en liten stund i alla fall, det här balsamet, inte jättelänge. Nu är det dagen efter och håret är fixat. Jag har försökt styla det men det blev fan inte bra. Så här har vi resultatet av håret. Den har definitivt gjort håret mycket kallare på de här ställena där mitt hår är lite ljusare. Men jag har ju partier i håret, som ni ser här, som är lite mörkare, som är mycket gulare. Och sådana här produkter funkar inte direkt på sådana områden, just för att håret är för mörkt där. Men jag tycker liksom som är översikt över hela håret jämfört nu med hur det var innan, så tycker jag att det ser kallare ut, och det resultatet är jag nöjd med, för det är det jag ville åt. Mitt hår var så himla gult. Enkel att använda, alltså det går typ inte att göra fel. Man behöver bara vara noga med när man lägger dit det, så att man liksom täcker allting så att det inte blir fläckigt. Jag har en annan color refresh också. Den här. I dusty pink. Så här ser den ut. Jag är väldigt sugen på att lägga den i håret. Hade ni velat se en video när jag använder denna, om jag kommer göra det? Jag har inte bestämt mig än. Jag pratade med Sebbe om det. Han bara, nej, gör det inte. Du färgar inte ditt hår rosa, för det kommer gå en dag och sen kommer du ångra mig. Och jag bara, ja, kanske. Men vi får se hur det blir. Men hade ni velat se en video när jag, om jag använder den, så kan ni gärna lämna en kommentar om det. Men ja, jag hoppas att ni har tyckt om den här lilla extra videon som kom den här veckan. Det kommer komma en vlogg på söndag. Ni får ha det så jättebra. Glöm inte att prenumerera på kanalen och glöm inte att följa mig på Instagram. Hejdå!